Victoria, min fina dotter. Det är så tråkigt att vi inte kan vara med på din dag. Men på grund av Karina som har svept in över landet så måste vi stanna här på slottet. Och ja, vi sitter fast i karantän. Kungen sitter faktiskt där nere. Ah, där sitter han fint, väldigt rustad. Och herregud, vem har kommit på att man ska gå i klackskor på ett kullersten? Och jag vill bara hoppas att vi kan prata på den FaceTime. För det är så tråkigt nu när kondoren har kommit till Sverige. Men hälsa alla barnen och hälsa till Daniel så ses vi på FaceTime ikväll. Och jävlar, där gick klackjäveln.